Oj, jäklar, det gick nog ner. Idag ska vi köra lite intervaller. Lite liknande som vi körde förra onsdagen, men det kommer skruvas upp lite. Det blir lite kortare intervaller, lite mer intensitet idag är tanken. Jag kommer kolla rätt mycket på tekniken i vändningarna och sådana bitar innan vi verkligen, verkligen vrider upp det. Innan vi tar ledighet. Vi har ett par veckor dit, men allting ska ju stega hela tiden. Så jag vill gärna se att vändningarna sitter och att vi har kraften till att vända ordentligt. Ja, kan jag. Bara så ni känner att ni har... Det behöver inte vara hårt drag, utan ni känner att ni får sträcka ut, sjunk ner. Känner att ni har tryck på fötterna. Långsamt, fint. Och så använd. Som du åker. Där, ja, så ja. Långsamma, fina bara. En, två, tre. Bam, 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 bam. Jaha, okej. Okay. Oh. Där vill man inte vara. Välj en sida. Jobba lite lätta översteg bara. En, två, tre. Här, bak. En, två, tre. Byter. En, två, tre. Bak. Sen in i mitten igen. Sen nästa kille. Så det är ganska enkelt. Överdriv överstegen. Kommer bak. Överdriv. Byter om till nästa sida så ni får öppna höften. Och sen tillbaka igen. Tre gånger var. Så vi bara delar oss igen på banorna. Och vrida andra hållet där. För annars kommer du på insida. Vrid över så du kommer över. Exakt. Så när ni kommer till mittenkornen så måste ni vrida över lite snyggt där. Lite snabbt. Vilket håll? Ja, jag fattar. Så där kommer man ner. Den naturliga blir där. Får han vrida över. Ja, det är en spinorama. Ja. Kommer den? Ja, så kommer den. Oj, oj, oj! Så jävla nätta fötter. Ja, vi märker upp. Så tar vi 25. Ska vi ta en ner? När ni är klara, knyter vi dojorna då. Ska vi börja springa lite? Ja! Ta lite vatten. Ni kommer springa fram och tillbaka. Precis som ni gör danan. 50 meterna. Men nu kommer du springa 10 vänder. Så det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är 1. 2. Bra. 15 sek. Härligt boys. Snart där. Nej, där tryckte du 90 plus, Mackan. Det var 90 plus på dig. 3, 2, 1. Och vilket 85 tempo, boys. Härligt! Två gjorda, två kvar. Om jag räknade rätt så låg ni ett par sekunder snabbare på den. Känns som ni började trycka på ordentligt. Ja, du bara värmer upp. Fan, vi gör oss redo, boys. Vi börjar närma sig. Det är bra, boys. Håll i där, Mackan. Håll i. Bra. Kom igen, Mackan. Håll i. Satan, snabbare och snabbare för var dag. Jävlar. Bra, boys. Ja, det är... En kvar. Den har vatten. Jag tänkte när du kom på andra vändan. Nu kanske det kanske blir 46. Jag känner att jag tappar lite där ner. Ja. Är ni med på? Kolla tiden. Åh, det var jobbigt. 20 sekunder. Då tar ni gång i 3 vila. Så då får ni vila 60 sekunder. Bra, boys. Samma tid ungefär, eller? Ja. Ja. Jämna, jämna och fina. Rob, vad är det efter den här nu? Vila. Ja, har du koll på, eller? Ja. Ja, jag har koll på vila. 1, 2, 1, kör! Bra tryck, Lukas! Ja!
Vilken underbar dag to be alive. Ja, nu är länge vila. Jag har koll på S1 vila. Nu behöver jag inte tänka. Det här grejer där. Jag vet. Tänkte hela vägen, tänkte du det? Gött boys, vad blev det? Det var kvick. Ja, det var 21-40. Detaljer. Ja, för fan. Lite längre vila på EMR då. Ja, en tvåreppare. Axel, ni körde ju 3 omgångar, 2 omgångar var. Spang. Håll nu bilen i stoppet. Jävla gött med innebandy i måndag. Ja. Med innebandy i måndag. Idag har vi kört lite intervaller. Vi har kört lite något som kallas Dana 250. Där vi jobbar fram och tillbaka mellan 2 koner. Men vi har också kört något som vi kallar konjakt. Där man får jaga varandra lite. Någon som har sett extra het ut? Danne var het idag. Han blev lite förbannad på slutet. Men det var kul. Allt kul med känslor. Tugget, tävlingen. Skitbra. Så det är helt rätt. Lakers på 3. 1, 2, 3. Lakers!